Uppgift nummer 13 eller 14 som ser där, grafen till funktionen som jag har skrivit i förväg, e är lika med 1 plus 12x minus ax upphöjt till 2. Här är lutningen negativ 12 i punkten där x är lika med 3. Det vill säga när vi pratar om lutningen, då pratar vi om y prim är lika med negativ 12 när x är lika med 3. Så vi behöver derivera den här funktionen, så har vi y prim är lika med, det blir 0 plus 12. För jag skriver jag bara 12 nu då. 12 subtraherar med 2ax. Så derivatan på den är 2ax. Okej. Det skulle lika med negativ 12. Så har vi 12 subtraherar med 2ax är lika med negativ 12. Och det skulle vara x är lika med 3. Så har jag minus 12 där, minus 12. Så har jag negativ 2a multiplicerat med 3 är lika med negativ 24. Om jag dividerar båda led med negativ 6. Negativ 6, varför det? Därför att negativ 2 multiplicerat med 3 är negativ 6. Så den här blir 1. Så har jag a är lika med 4. Bestäm konstanten a. Så a är lika med 4.